drabbades ju väldigt dramatiskt. Råkade för en hjärtattack på träning med just FC Köpenhamn för Porto. Robin Olsen i målet, Erik Johansson, Augustinsson i backlinjen, Delaney Kvist, centrala mittfältare, marokkanen Toto och Gregors på kanterna. Och framåt Federico Santander och Andreas Cornelius, min själv av slovakisk börd. Höger ut Gregors till Gent i den bänk och mer Porto och mer på den här nivån. Här kommer Augustinsson, snabb replik kanske. Ja, det är bra inlägg igen för Augustinsson. Här är som är stark i överkroppen, precis som Andreas Cornelius som är Toto, bra gjort Augustinsson. Toto. Augustinsson. Jensen. Toto. Cornelius. Kvist. Toto. Blev lite för brant den där för Peter Anke. Josef. Toto. Ja, försöker dra två. Toto. Spela på hälarna på Deleu. Corona. Den långa raka bollen då. Upp mot Cornelius som visst. Missad nedtagning av Riade. Rick Augustinsson. Toto. Augustinsson är snabb. Augustinsson. Toto. Tillbaka. Vi har den där nicken från Santander som... Ja, holländarna kommer sin totalfotboll. Jan Gregors. Lejon. Lite överarbetat och så får de tillbaks. Nej, jag saknar fortfarande inläggen. För hemmalaget Porto, målskytten såg ni där i den 13:e minuten, Otavio. Augustin. Som ju vann sin match på mittfältet. Fyra spelare från höger, 16. Gregors, 8, 24 till vänster. Josef Toto. Och här då! Så här gick det till. Toto lyfter. Danilo förlänger bollen. Så får han felträff, men lyckas knoppa i bollen sen. Inlägget här, Danilo. Och den där lilla touchen av... Mer från FC. Toto. Smeker ut den där bollen mot Anker. Toto, duell med Danilo. Toto, Santander igen. Kommit med bra upp i anfallet gång efter annan. Och på i målet gick Casillas. Så vi inte behöver någon närmare presentation. Som vinner nästa motlägg och så sticker Cornelius. Jagas av Felipe. Augustinsson och kompani i fribackslinjen. Vinkade för danskarna. Det är Toto som ska bytas ut. Rasmus Falk ersätter vänsterytter mittfältaren Toto. Bollen han får.